Hallå gott folk! Välkomna till min nyårskaramell på YouTube. Som ni ser, klockan är 19.34. Som ni ser så har jag klätt upp mig idag. Det är nyårsafton idag. Jag har vattenkammat håret. Jag har slips på mig, en sydlig skjorta från Thailand. Ja, det har jag sagt förut, men jag säger det igen. Och så här ser det ut utan hatt. Om man inte har sin skatt, då får man ta på sig sin tratt ifall att. Så är det. Jag har varit nere hos min granne. Jag köpte faktiskt oxfilé som jag bjöd på idag. Vi köpte den igår, men hon tillagade den idag, min granne Kristina. Och så hade vi bakpotatis som vi köpte, som jag bjöd på. Jag bjöd på det här, den här goda middagen. Hon är så duktig på att laga mat, den här kvinnan. Och så duktig på att duka, så fint. Det blev så snyggt och fint. Och det var så gott, det var så vällagat. Det var rena restaurangmenyn kan jag säga. Fantastiskt god mat och så trevligt och mysigt och väl dukat och allt var toppen, alltså verkligen. Nu ska de spela bingolotto, det är ju uppsittare kväll idag. Så att då gick jag hem till mig och så ska jag gå ner sen vid 11:45 ungefär, ska jag gå ner om jag är vaken. Och så ska vi då skåla in i nya året, klockan 12 var meningen. Men det var någon som bad mig att filma det här och spela in det här med fyrverkeri och så vidare. Men det blir det. Jag tycker att det är lite jobbigt och svårt också. Man ska koncentrera sig och det, ja, nej, det är inte min grej. Utan det får bli så här istället. Jag hoppas att ni har det bra i stugan allihopa och att ni är rädda om man inte dricker för mycket så ni blir bråkiga och slagsmål och tråkigheter, för det är alltid så förenat med alkohol, så det är alltid bråk. Jul eller nyår eller vad det är, alltså det är alltid någonstans där det händer tråkigheter och det är så jävla tråkigt och det behövs inte. Utan försök att vara sams, drick med måtta och vara trevlig. Man dricker inte alkohol för man ska bli stor och stark och slåss, inte jag i alla fall, och göra. Och slåss, det är det minsta jag gjort i mitt liv, det kan jag göra att tala om. Slåss, det har jag gjort med käften, men det gör inte så ont. Det kan göra ont det också, men inte på samma sätt. Men slagsmål och knytnävar och så, det har aldrig varit min grej, aldrig någonsin. Du har hellre prata sig ur det, prata och gå därifrån, det är bättre. Fly en illa fäkta, det är min paroll. Men nu får vi hoppas, gott folk, att det ska bli ett bättre år nästa år. För att det här året som har varit, det har ju varit bedrövligt på många sätt. Och det vet ju var och en. Och nu ska vi inte vara dysterkvistar, utan nu ska vi se fram emot och hoppas att det blir bättre och positivare. Och tillsammans måste vi skapa ett bättre samhälle och göra allting åt det. Det går ju inte att sitta och prata som jag gör det på Facebook och YouTube och allt det här. Det blir inga ringar på vattnet utav det. Nej, även om jag kattar en stor bumling så det blir lite vågor kanske, men det blir inte mer. Nej, och det vet ju ni vad jag menar. Så att vi måste förena oss och göra någon manifestation eller vad som helst. Någonting måste ske i alla fall. Men det var det jag ska prata om nu. Jag vill önska er alla ett gott nytt år och ett gott slut. Och vi ses nog inte mer i år. Nej, vi ses nästa år. Ja, det låter ju väldigt avlägset egentligen. Men det är det inte. Det är inte mer än vad fan är jag? 7:30, 8:30, 9:30, 10:30, 11:30. Det är 4,5 timmar bara. Inga problem. Då skålar vi in det nya året och tar nya krafttag och kämpa på tillsammans, så kommer det bli kanon, tror jag. Jag hoppas i alla fall, och det är min önskan. Med dessa ord vill jag tacka för det gångna året och för den tiden som min tub har varit igång. Och med alla
som prenumererar på min kanal och som kommer in. Jag välkomnar er med mitt varmaste hjärta, kan jag lova er. Ni är så välkomna allihopa. Och som jag sagt tidigare, ha gärna synpunkter. Men var sakliga. Och inte bara man slänger ut en massa skit. Men det gör jag ju själv. Jag slänger ut en massa skit när det gäller regering och riksdag och allt det här med statsministern och hela skiten. Men det är en annan sak, för de ska ha det, för de är folkvalda. Men det är inte vi andra, vi är inte folkvalda, och därför ska vi vara till ödmjuka mot varandra, tycker jag. Okej, ha det gott allihopa. Trevligt gott nytt år. Kram på er allihopa. Hej då.